Skitsamma. I förra vloggen så sa vi att vi skulle julrimma denna gången. Men det blev inte av för vi kom på att ingen av oss är bra på att rimma. Så istället så ska jag och Tilda tävla i vem som kan bygga bäst pepparkakshus. Så jag köpte en grej. Jag köpte pepparkaksdeg. Jag köpte bomull för snö. Jag har kristyr och så har jag en sån här icing-grej från Lidl. Smarties. Och sen har jag lite godis här. Jag har såna här som jag ska sätta i fönstren så att det ser ut som glas liksom. Som färgat glas. Och sen köpte jag de här för de var gröna och så tänkte jag att jag kan så här skära dem så att det ser ut som julgranar liksom. Och sen köpte jag såna här typ kokostoppar som kan vara som buskar. Och sen köpte jag små människor. Och jag köpte i alla färger som fanns. För på den här kanalen är vi inklusive. Yes, okej. Och jag har inte köpt liksom pepparkakshus. Jag har en sån här form hemma som vi aldrig har använt. Den är typ 10 år gammal. Och sen gör den. That's it. Till det är ju någon annanstans nu och jag sitter pepparkakshus liksom. Oops. I'm a bad boy doing good things. Got a lemonade with chicken wings. Jätteostabilt. Den är bra. Här är mina djur kan man säga. Min hund och min gris som blev lite missbildad. Hej. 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 Vill du vara med? Okej. Ska jag dekorera? Ska du presentera dig? Hej. Du får välja själv vilken du dekorerar. Ska du dekorera henne? Vilket gift vill du ha? Och sorg. Men om du äter det där så kommer du dö för det är 6 månader gammalt. Men hur ska jag göra det? Först och främst måste du ta bort korken. Alltså det här är det bästa pepparkakshuset jag har gjort. Det sitter ju ihop, kolla, alla bara ramlar ju sönder. Som andra tidigare kunde bli arkitekter eller folk hade ju dött ifall vi hade byggt hus och det. Ja, vad kommer dina kompisar säga om att du är med på min vloggkanal? Jag tror... Kommer du säga något? Kommer du inte säga något? Nej. Skäms du över på min vloggkanal? Nej, men vill du att de ska se... Jag känner mina kompisar, de kommer gå in på din kanal och jag säger vilken här kanal. Det är inte bara min kanal, det är skolans kanal. Nej, men de kommer ändå gå in och se så här. Vill du inte att de ska göra det nu? Det var du som inte ville det. Har jag sagt det? Okej, hur vill du göra? Kanske så. Som att sätta på. Ska vi... Men kanske så varannan är det bara så. Och varannan är det så här. Eller så Ska vi inte göra så? Och så här på sidan. Så en zigzag. Nej, det heter en zigzag. Korsmönster. Man gör så här. Och sen så. Det är rutor. Ja, fast på sidan.
Det var när jag skulle testa så olika Marabou Nu ska smaker. jag ska jag jobba med ett halvt poäng. Halvt poäng. Ja, det var för att jag sa så här. Jag skulle säga så här apelsinkrokant, men jag råkade säga mintkrokant. Hur fan kan du ta fel på min apelsin? Nej, men jag var på nära att säga apelsin, men jag var mintkrokant. Det är fint. Vad ska människorna heta? Tycker du på dem? Rolf, Rolle och Finns Rollan. tre? Ja, det finns 3. En av varje färg. Rolf, Ronja och Rolle. Glöm inte like, prenumerera. Glöm inte följa mig på TikTok och Olivia.Larsson.